En jakt på gärningsmän pågår efter att två personer skjutits vid en station i Jordbro i södra Stockholm. Enligt Aftonbladets uppgifter så har en av de här personerna dött i samband med händelsen. Och Expressen rapporterar att den andra personen ska ha blivit skjuten i benet. På plats i Jordbro har vi Aftonbladets reporter Nora Fernstedt. Nora, hur ser det ut där du befinner dig? Ja, men det är en stor polisinsats som pågår här bakom mig. Det är avspärrat kring pendeltågstationen. Den här skottlossningen ska ha inträffat. Och ja, jag har räknat till i alla fall 7 polisbilar som finns här. Polisens tekniker kom precis hit också, så det är mycket som pågår. Mm. Och det här är ju en skjutning som alltså sker 4:10 vid en pendeltågstation i Stockholm. Alltså i rusningstrafik kan man väl säga. Är det mycket folk kvar på platsen nu, Nora? Det har varit mycket folk här. En del har börjat trappa av och samtidigt så har det kommit en del andra som pratar med polisen och undrar varför det är avspärrat. Så absolut, det är en del folk här. Det är också tågtrafiken har ju stoppats, pendeltågstrafiken. Just det, mellan Jordbro och Västerhaninge har den alltså stoppats efter den här skjutningen. Men Nora, du nämnde det att det är mycket poliser på plats. Har ni kunnat se någonting av vad polisen gör för någonting? Inte jättemycket. Det är ju som sagt avspärrat kring stationen här. Men vi har bland annat kunnat se att man jobbar vid en sån här tunnel som går under stationen, så där verkar det ha hänt någonting. Men ja, och som sagt, polisens tekniker kom precis hit, så ja, de jobbar på. Mm. Tack Nora Fernstedt, Aftonbladets reporter på plats i Jordbro, där det alltså pågår en stor polisinsats efter att två personer blivit skjutna där nu under eftermiddagen. Aftonbladets uppgifter ger gällande att en person är död efter den här skjutningen. Och vi kommer såklart fortsätta att uppdatera dig om vad som händer både med det här men också mycket annat. Så länge säger jag tack från studion.